tänkte visa hur MakeyMakey fungerar. Det är en liten produkt, ett slags tillbehör till datorn kan man säga. Och vad gör MakeyMakey? Den låtsas vara en tangentbord och mus till din dator. Så med hjälp av den här så kan jag alltså koppla in den i datorn och då kan jag få saker och ting att hända utanför datorn genom att koppla in den så att säga. Mm. Så att den tror att jag trycker på tangentbordet när jag kanske rör vid andra saker. Ja. Om vi tar en titt och ser vad som är i den här så har vi själva, vad kan vi kalla det för? MakeyMakey. Själva MakeyMakey, kretskortet. Och vi har också en USB-sladd, den som man kopplar in i datorn. Vi har ett antal krokodilklämsladdar. Och vi har en uppsättning mindre sladdar. Och om vi börjar med att titta på de här olika, så själva USB-sladden, den går in i datorn, gissar jag. Ja, en sida går in till datorn och andra sidan går in till MakeyMakey. Ja, och där har vi den där. Och då börjar den blinka lite grann och då talar den om att den är igång där då. Ska vi visa. Här visas den att den har ström. Så här har vi framsidan. Och de här krokodilklämmorna, de kan man sätta fast i de här stora hålen. Mm. Så vi har, här har vi piltangenter och vi har spacebar och vi har klick. Mm. Och här nere finns jord. Mm. Och det har man för att sluta kretsen. Va? Ja, precis. Så om vi vill trycka på vänsterpil så ska vi sluta en krets mellan jord och vänsterpil. Och om jag då vill till exempel göra ett klick, då stoppar jag in den i klick och med jord. Ja. Sen finns det de här små sladdarna. Mm. Och de här små sladdarna, de kan man använda för att koppla in på baksidan. Och där finns det alla möjliga fler uttag. Ja, precis. Flera tangentknappar och styrning för mus. Och som vi tar och kopplar in den här då. Ja. Vi kopplar in den i klick för musen. Ja. Och vi kopplar in en annan sladd tar vi på jord. En på jord här. Och då kan man stoppa den i vilken som helst. Ja, de har alla detsamma. I min dator så har jag kopplat in ett litet piano. Så om jag klickar på musknappen här så hör vi pianoljud. Mm. Och om man då för samman de här två nu så då tror den att den trycker på musknappen helt enkelt. Precis, ja. Men det går att koppla in alla möjliga saker som leder ström här såklart. Så man skulle kunna koppla in, ska vi ta fram lite aluminiumfolie till exempel? Aluminiumfolie. Den där. Så om jag nu håller i den här och sen tar på aluminiumfoliet, då funkar det på samma sätt. Så trycker du på klick. Och om jag sen, om du håller i aluminiumfoliet då, för vi människor leder ju också ström. Ja, det funkar bra det med. Så det går att koppla in alla möjliga olika saker i den här och det går ju då att koppla in många knappar samtidigt. Ja, precis. Och man skulle kunna bygga allt ifrån spelkonsoler till musikinstrument och alla möjliga saker. Ja, man kan styra vad som helst på din dator. Och den här MakeyMakey, var får man ta på den? Den finns på MakeyMakey.com eller på flera webbsidor kan man köpa. Så det lättaste är nästan att googla loss på den och se vad man kan hitta den tror jag. Så det var en kort introduktion till MakeyMakey.